Jag heter Kajsa Lundberg. Jag är vd på Lundbergs pressgjuteri. Vi är stolta över att vara årets ambassadör på Elmia Subcontractor 2022. Denna fantastiska mötesplats där avancerad kompetens och teknik möts för att skapa framtidens tillverkningsindustri i Sverige. Du, se till att komma på Elmia. Hoppas vi syns där. November 2022.